Ibland så kommer de så nära så till och med vattendropparna syns. Gravänderna har kommit och ute vid Lynga kan man höra dem i flykten. Svanar och gäss har samlats ute vid Munkagård för att äta utav säden som vi har lagt ut till dem. Hejdesträcken har kommit igång ute vid Morupstånge. Roderna, de spelar för fullt i dammarna. I Susån så ligger en grågås på rede. På Trönninga ängar är det full aktivitet på fåglarna.
och skärfläckorna, de har anlänt. Knipannen uppvaktar honan. Hortan utanför gömmet visar upp sig på närmare håll. En flock kenska tärnor rastar ute vid Morups tång. Ute i dimman så hörs hotens när de gör upp i sina revirstrider. Även en gråhakedopping kommer fram i dimman. En tur ner till Skåne gav uppvisning både av glada och omvråkar. Hemkommen så sitter Stare vid holken.
Vem vinner? Baka till Trönningänga med skedänder som uppvaktar varandra. Tofsviperna visar upp sin spelflykt i luften. Nere i Källstopp så har det hittats pungbesar. Småtärnorna håller till nere vid Lynga. Gryningen. Trågässen har kommit igång på allvar. Skattmåsar som uppvaktar av andra. Trågåsen landar framför honan så att vattnet sprutar.
och tog den in Vetna Kråkan vägen. Dagen var det dags för ett dopp vid Lynga. Livet är ju bara så gött.
en tur till Öland. För att uppleva orkidéerna är ju nästan ett måste. Husvalorna nere vid Ottenby är ju en riktig utmaning att få på bild. Nere vid Tången står triften i full blom. Även kattfoten blommar. Ännu en fantastisk morgon är på Tången. Fiskare som lägger ut nät och fisktärnor i luften. Sommaren har försvunnit och höstresan till Öland har börjat. Vid Sebybadet så rastar vadarna. Tjacksnäpporna, de springer fram och tillbaka på de långgrunda kalkhällarna. En sandlöpare med en räka i munnen springer ifrån vågorna.
vitkindad gäss som sträcker söderut. I en 2000-dels sekund fångas en kärrsnäppa i luften. Tillbaka till Sebybadet för att få uppleva soluppgången. Bättre än så här blir inte en soluppgång. Uppe på ängen så håller rovfåglarna till.
i en vilande havsörn flyger upp. Fast vin i oktober så blommar strandasten. Höstfärgerna börjar komma på träden. Och morgondaggen på cikorian glänser i solen. I Västerdalen så ligger dimman tät. Älgjakten, den närmar sig. Nunnestenskvättan på Grimsholmen är en av årets rariteter. Året närmar sig sitt slut med många tretåiga måsar vid kusten.